Då befinner vi oss i Forshaga kyrka. Det här var länge en lantbruksbygd och rent kyrkmässigt så tillhörde man Grava församling och socken. I samband med att samhället utvecklades i slutet på 1800-talet så växte behovet av en egen kyrka. Och 1919 så bildades Forshaga församling. Samtidigt så började man också bygga den här Forshaga kyrka. Ungefär 2 år senare så invigdes den och firar alltså, kan man säga, i år 100 år. Arkitekt bakom kyrkan hette Bror Almqvist. Vid det här laget var han 57 år gammal och en erfaren arkitekt. Han föddes i Borgvik och växte upp i Älvenäs utanför Karlstad. Han utbildade sig till arkitekt på Chalmers Göteborg och läste konst i Stockholm. I Stockholm tillbringade han också resten av sitt liv. Han hade egen arkitektfirma och han hade jobb också på Kungliga byggnadsstyrelsen. Han har ritat 5 kyrkor här i Värmland. Förutom den här Forshaga kyrka så har han också ritat Dalby kyrka, Blomskog kyrka, Nyskoga kyrka och Munkfors kyrka. Han reste runt mycket i Europa och fick mycket inspirationer. Hans stil kan sägas vara den nationalromantiska stilen med stora tunga material, kompakta väggar, små spröjsade fönster och stora portaler. Han deltog också i ett 30-tal kyrkorestaureringar här i Värmland, så han har satt stor prägel på många av våra kyrkor. Och kyrkor är ju så att de förändras invändigt oftast på grund av nya stilideal och ändrade behov. Här i Forshaga genomgick till exempel interiören en omfattande renovering 1995 när man avlägsna den vita färgen på väggarna och de här originalmålningarna plockades fram. Den senaste renoveringen eller ombyggnationen här inne skedde för några år sedan när huvuddelen av bänkarna togs bort och man satte dit lösa stolar istället. I vårt arkiv på Värmlands museum så kan man ta del av en del av de här ritningarna. Dels Bror Almqvists originalritningar där man kan se hur han har ritat in altartavlan som är från slutet på 1600-talet och en gåva från Grava kyrka i samband med att man byggde kyrkan här. Och man ser att predikstolen och dopfunten är ritade av Bror Almqvist. Om du har vägarna förbi Forshaga så tycker jag att du kan stanna till här vid kyrkan. Gå ett varv runt byggnaden och titta på det högresta taket och den ståtliga spiran. Känn efter på dörren. Är dörren öppen så tycker jag att du ska gå in en sväng och ta del av vårt gemensamma kulturarv. Den här 100-åringen tycker jag är värd det.